det dags för den alternativa julkalendern. Nej, men hallå. Där jag tänkte prata, jag och Otto tänkte prata om den här. IKEA Oskstorm. En USB-adapter för strömtillförsel helt enkelt. Snopp! Vi får censurera den här videon, tror jag. En USB-C-port när man kan ladda med 40 watts effekt. Snopp! Ja, det tror jag inte man kan ladda med den här. Och sen två USB typ A-portar när man kan ladda med 5 watts effekt. Och rumpa. Kanske. Det står inte med i specifikationen i alla fall. Och syftet med den här är helt enkelt att om du har en dator eller någon annan typ av enhet som kan snabbladdas, så använder du USB-C-porten för det. Och så kan du ladda andra saker samtidigt via USB typ A-portarna. Relativt billig sak. Jag tror att den kostar runt 199. I alla fall kostade den det när jag köpte den. Och den är hyggligt nätt och behändig att ha med sig i ryggväskan. Och pluggas in via ett vanligt nätkontakt. Och den här jag tänkte ha med mig på resor där jag behöver ladda snabbt och ladda flera enheter samtidigt. Jag har inte blivit så mycket av den varan i år, men tanken är så i alla fall. Och den går ju att använda till annat, till exempel när man är på besök hos syster sin. Men det här är en investering om en framtid som inte gäller år 2020, kan man ju konstatera. Har ni några egna sådana små investeringar som kanske känns insignifikanta men som ändå har tjänat er väl? Dela gärna med er av en egen video på ämnet i den här tråden. Och så får ni ha det gott tills vidare. Hej då!